Takk for reisen til nå. Har man med? Hej nu. Yes. Ja, välkommen till seinna løtna av seinna ungdomsmøtene, læreren. Og av skrådene vi har seg løtene så får vi først at synge sin sammen. Nei, ups, vi tar synge. Eller jeg synger den sangen, kanskje. Nu glömmer. Ja, vi synger en sang først. Og så får vi det her var underhalt fra Levi Hammer. Og så får jeg at synge sin rett sammen. Og så får jeg ha en vittnesbord fra Joy Johansen, og som er faktisk vært vekk nå i Pakistan i 11 måneder, nesten 1 år. Så hun skal ha vittnesbord for dere, så det var spennende. Og så for Tina, ja, nå helt jeg har sagt Theodor, men Tina Mellomgård, jeg synes jeg tværsanger for dere. Ja, og så får jeg synes jeg sin sammen. Om du ikke visste av det, så bønnerom her atre, her kylke her ivre, og bønnerom sånn i undertrappen, så det kunne du gjerne affære, og jeg husker litt at det som, eller si at det samme som jeg sier ikke til bare til at man fører bønnerom, så mest ikke at det er gale, men til at du varst at du hører en herre som elsker det. Til øla viktig å minnast. Ja, så halte bare vi begynner løtene vi.
Vi har takkat hur mycket för att vi kunde vara här och hon och samman och ha dricka mun och prysa här och möta folk som vi inte pratar vid lunch och folk runt öllum förrjun komma här på och i en höll att prysa här och lära mer om det och jag ber för det som ska komma fram det ska vara någon orre och att det ska vara till siktning för oss så vi kunna lära till att känna och vara uppbyggt. Amen. Så färrar vi att synja några sanger och till tikkon som inte kommit in än till kunde gärna komma in nu om det inte är kommen. Yes. Så färrar synja. Sita
vi kommer löva upp och ha ett underhåll. Kvalitet. Ja, jeg skal enda at jeg har et underhalt for tikkene. Og nok snakk samlet i dag, så det er super. Ja, jeg har også vært rundt og spurt pausene, rundt finnes folk vi. Og jeg har sett 2 liv sammen. Og første livet til Kristina Gastel og Hans Elmar kom til å komme opp. Og kan du så eisen få Nomi Johansen og Theodor Damgaard opp? Godt. Du får bare en telefon først. Ok. Ja, så de takker på helse. Og... Takk. Kontent å si? Kan jeg nå? Her? Super. Super. Jeg tenker jeg. Ok. Tenker oppgave til at kita ut fra mynden av skjermen hva for bibelske personer mynden snikkes jo. Så, ja. Vi ber bara, vi har 12 minuter. Alla med va? Okej, 1 poäng till Lutna. Alltså, 1 poäng till Ketron. Jonas. Att man är Lutna. Ha? Gör du det? Okej, sorry. Ketron, korruption. no. Tror jag Samson. Gott. 3-2. Sorry. Ja, det är Borsmans sonen. 3-3. David. Korrekt. Okej, Ludden framför det. Zacchaeus. Korrekt. Men två så här, jag hör inte. Kunde inte ivast. Nu är det 4-4. Jesus körde vattenblå. Nej, vin det där. Jesus. Jag har alltid Theodors fragring var inte bara uttalande. Jag hade kört där i luften. Det är sista. Det är korrekt. Det är Abel. Super. Får jag ha i morgon? Och Asselchat. Sista. Vad är den söva? Så någon god morgon. Korrekt. No. Kurvan. Jan Lager. Fanga ega vänta. Stansak på pur? Ja, men okej. Eller skulle det vara tiebreaker, men Orange minutes. Stansak på pur? Alta. Kristina, Nomi. Tror jag. Kan jag köra dit? Bästa du tror. Tror okej. Bästa du. Ja. Klar? Stein, sax, papur. Okej, klar. 3, 2, 1. Stein, sax, papur. 1-0.
Stein, saks, papir. Siren han får till lutna. Yes, til lukk til luftene. Vi får synge några sanger av våra vittnesbörd och solsang. Himmels lovsang. Tider vi kan resta stycken upp. Mellan så att komma till tandstegen. Här någen var och sorgen borstår jag såg han som dig och som frälste och fyllt jag stå och över honom vid. Det vår komma skall att nu jag fyller honom. Det vår komma skall ta dig och jordpress flera samman. Miljoner vi tror helt jord. Är samma gång av tusen altar nio. Sing dig ut det Guds sakra hjärta. Och jag vill över hand. Så kom vi upp igen och sing till himmels lovsang. Vi hejlar på vår.
Løsala vissa Jesus mon. Han min vänner kallar mig så. Løsala vissa fullgörs allt här. Liga mot salaf hans alla. Han min glädje som går mot han. Medan min tunga röra sig kan. Jag vill tjocka goden lova en skam. Honom du salmor frälsvärd och allt måste färra, men allt är varmt. Jag blir solen fyra mellan. Opið Guds rike stendur av mig. Boar han står om sälorna här. Min glädje som går mot han. Medan min tunga röra sig kan. Jag vill tjocka goden lova en skam. Honom du salmor frälsvärd och salmon kan fylla, ställa och klä. Är inne dig, men hava sär. Jesus med frälsen, han skål på i nackan. Är det jag inte, han är mellan. Han är min glädje som går mot natt. Medan min tunga röra sig kan. Jag vill tjocka goden lova en skam. Honom du salmor frälsvärd och han är min glädje som går mot han. Medan min tunga röra sig kan. Jag vill tjocka goden lova en skam. Honom du salmor frälsvärd och sann. Hasta
Og salten kjefter leis Så synger jeg med låsen til stund Domper du flassen Fylgje stånd om vi Så synger jeg med låsen til stund Synger jeg med låsen til stund Så kommer jag upp av vittnesbörd och att han kommer tina. Jag var så säker. Hej. Nu säger Simon att jag är Pakistan, men i färs kommer så realningen lite. Men jag säger att to som akkur som läs mine värre, som rakt med och hjälpt med ordentligt mine värre. Jag läs, det var i april, så läser jag i Lukas. Och det kan lägga sig att det är viktigt att läsa böckerna om att det. Man får alltid också nytt på stur då man läser. Det som skrev på stur Lukas för mig att ta det var sövan om borsvilsonen. Och allt lite att det var ordentligt att söva. Men allikevel så har vi alltid skilt ordentligt kvi badgen att han var bitter till han var kom hem att det. Alltså det seinna badgen. Och
Ja, vi kommer bara lycka läsa Lukas. Lukas kapitel 15, vers 50-32. Min äldre son han var ute i marscherna och då han kom hem och narska i husen hörde han spel och dans. Då röpte han en huskatten och spurte vad detta är toja. Han svär honom bror tog in komen och färgade honom dripe gönga kolven till han finns han att ödlan gåen. Då kom ilt i han och han ville inte färg in. Färger han så förta ut och böna i han, men han svär färgen hon, så många år har vi tatt där och allt har vi gjort mot båten. Men jag tog då allt givet gaita lamp så jag kunde stortlägga vindmun. Men då vi har en sån kom som ett upp göst ut vid skötjon draps till göringa kom för honom. Ta säger han vid han baden, tors allt som är och allt mycket tutt. Men nu åt vi det vara frå och gläd till som bror till med dejer och i vår livande var mistro och funnen. Papen för ut och han bier så sådana kom in. Och till det så svär han att det så många år har vi tatt där och allt har vi gjort mot båten. Och så igen så skuldsätter jag spadja sin kraft för han i skötjon. I var så redan jag sa det som jag skulle i var ordentligt om vi skulle ta oss mätta. Det är jävla dopmrast som är ta oss mätta. Ordentligt dopmrast. Och ett näga som är en lärare nu. Så jag säger kan det då ett ganska hur och annars brukar detta. Det är lätt att vara bitter och det är inte allt lätt att visa nöje. Och att det är en grund till att jag inte huxar att jag inte så fejlen jag bara att det är akkurat som han. Man kan komma och möta och man kan trycka god men lycka kan hjärta vara kallt. Lycka väl så har vi det ringt vid en mjuk. Om du låser ett till som hemmer till det så är det redan jag vet att du ska älska dig själv och att du nöjs inte fyrtjäva och du nöjs inte på att det alltså du ska nöjs inte hjälp andra. Man ska säga så inte ta men det är bara att alltså det vill säga att det lägger mycket om mig bara kommer möta eller om jag inte har några i samkommet göra eller goda göra till jag kan allika ha det riktigt över en mjuk. Och det som bröt mitt hjärta som räddade jag säga till jag hans år. Alltid har jag läst Bibeln. Det var alltid mynt av hans nöje och hans fyrtjöving. Och här var mitt hjärta fyllt vid ödlan det goda som han skapat. Och i vers 1 då svarar papen tog alltid jag mer och allt mycket tutt. Jag är inte bara en tjänare, men jag är bara gods. Och jag måste minnas till att det är tid som är frälst. Och jag må inte glömma hans här nöje som han visar för åkna till honom. Och av tog som jag lära mig med nöje. Alltså visa nöje mot Jonny. I vers 2 säger han, men nu åter vi det vi frå och klä, till som bror till med dejer och i vår livand, var mister och i funnen. God vila vi skulle vara glad, att det onker funnen, och kom hem, att det glädas vid. Ja, jag var akkurat Pakistan, och det var gott, men det var en rädd tungt. Vi är inte van vid för att sitta sån önskap. Och så löjngan till dem det var väldigt tungt. Jag har själv år för det är ännu sin chock. Och vi tar först om hur det kristna är förfylld. Men det var en ras källa så att hur det kristna var uppe mot kronöron. Jag mötte en rannig som var ordentligt offensiva, ordentligt antallig och som har ordentligt alltså vi var alla fyra myndarlig för mig. Men det var tungt att vara mittenfolk och blev ordentligt bitter. Ordentligt bitter. Och då jag får en möte här, då hockade jag runt och sa att jag skulle släcka vara i flesta dikken och tid förtjänar inte vara. Och så läste jag Lukas en av dagen och jag minns då att ången är uppbåret heter. Men han god i nöjrygge. Han kallar också
bøttene seg. Vi samme kapitlet, i vers 20, das her stendur, ja, kapitel 15, vers 20, her stendur, så reistes han, ja, da sonen kommer atter. Så reistes han og kom til færesøyen, men medan han enn var lengt bostur, så færen han, og hon tykte hjertet i synd i honom. Han får rennande og leip om halsen honom og kysste han. Vi kunne genka mot gode, vi gikk ordentlig sent, og vi kunne være, altså, det var fullt av synd og skam, men god han renner mot jokken. Han lykker av. Og så er det like å lese 4 Petrus brev 4-8, og her vi fram om alt, brennande kærleika, kvørs til anna, til kærleikken, fjellir, fjellsinta. Jeg vet at når jeg får være utlandet, så kommer det at du sier at det som går så takk som det er for alt som vi tar i førjen. Men vi øler minne det ikke nå, vi tar det mega godt førjen. Ordentlig. Vi vet at vi tar oss rannig, eller ja, vi hører rannig, kan gjøre noe til dømes. Så for å kan ivre analysere alt. Og vi glemmer faktisk hvordan vi tar det. Og jeg tar i det hadde ringt. Så er du ikke ensamhetlig, at du hever hans styrke. Og du behøver ikke at føle ensamhetlig. Du skal ikke føle ensamhetlig. Du hever god, og du hever nekv. At hos er vi, så kan be for deg, så kan oppmuntre det. Og ja, takk for det. Hej. Hallo. Ja, okay. Hej Tid. Jeg er Tina Mellenberg, jeg er 20 år. Og jeg er blevet spurt om jeg har spillet for dere i dag, og jeg sier sånn at jeg er feil og sånn her og slett for ja, jeg skal spille 2 sanger for dere i dag. Og da, ja, da. Sorry, jeg hadde ikke hørt hva jeg har sagt. Hallo? Okay, sorry. Ja, jeg skal se dem etter bare. Hørte du alt som sier? Ja, okay, ja. Jeg ble spurt om jeg har synget for dere, og jeg skal synge 2 sanger for dere i dag. Den første sangen her for jeg spiller selv, lever jeg nå i at jeg har klart til mine. Og så har vi en bølg vi, og da skal de glede dere når jeg til. Vi har vant, det gleder det har vi gått. Men ja, den første sangen jeg skal spille for dere, han skriver jeg for det tror jeg ikke skjer. Kjenner de sangen Vinstra Høyre? Vinstra Høyre, det er rett og leie. Ja, så jeg skulle leie lovsangen i City Church for tror jeg ikke skjer. Og vi knarer til, så tås vi en som heter Gjørdis Haberg. Hun skulle så tale den samme sondagen. Og jeg sitter med, jeg sitter bare etter for henne, og så bør vi da tås om, jeg spør henne, hva forstår tås om til jeg skal gjøre en settliste? Jeg må velge sanger som gjør mening, til han får si at du vet. Og en samtale som kanskje 80 år, 5 minutter, hun sier jeg også, ble ordentlig lenge til at jeg følger som det som hun sier, var mega størst. Og ja, alltså vi tar sig om den sangen Vinstra Høyre. Och det är sån sanger som vi känner från våra barndom. Att det är så lätt. Det är bara Vinstra Høyre, vi ska bara gänga. Så snarare. Och så, det är så snarare vi gänga. Och så snarare det eller så. Och vi tar sig om det. Och det är nog så sort. Jag hade faktiskt så rätt gott till att ta det i böden. Ta är allt så rätt enkelt. Och det är sort. Att när det heter eller det är så svart och kvitt. Men ju äldre vi blir så är det som om att livet är så sjukliga nekva nyanser av graven. Och ofta så gör vi det som så extremt invecklat. Nekva en katapjöst av det. Och ofta så blir vi där som blända i oss ner att det blir så invecklat. Men självt är det som oisne. Alla så nyanserna. Här är god eisne. Och ja, han älskar oss. Och tar vi det inte själv så är han här. Och han vet. Alltså han är vävren så som vi skulle bara ta emot honom och så visar han upp på vägen. Så han kör som handen ut och så. Vi tar det ett för det sen. Vinstra Høyre. Ja, så jag skriver han chansen. Han är Vinstra Høyre. No surprise. Ja, det är sån jag tycker den gamla sangen och så har vi omskrivet den sen där.
Så jeg håper det damen. Ja, det er ikke noe som avslår. Så ja, så han kommer. Men finn I ungar værar her som vysa vegin heim. I undrest om heimurin kan lofta mer. Men gøtan hon endar, og jeg veit ikkje hver Røyne at finna en som skiler meg, en som ikke teker alt og fer en annan ved. I dette mennes så ikke jeg hver lofta mer, til det sværer ikke, og det skiljer ikke hva det sier. Men du teker mine hånd og hjelper meg I gång. Du sier et fett og I seng. Vinstra, högra, ditt här rätta läge. Ett fett och I säng. Vinstra, högra, ditt här rätta läge. Och nu det väl så som det ska, så lär ska det gänga. Ett fett och I säng. Jag hör människor jag kvattrever med. En äldre her I kvirrone som hjälper mig av er. Ekka leiser kärleken som värar med. Och han släpper mig inte. Och tär lika mycket kväll det gör. Men hand och hjälper mig I gång. Du ser ett fett och I säng. Vinstra, högra, ditt här rätta läge. Ett fett och I säng. Vinstra, högra, ditt här rätta läge. Och nu det väl så som det ska, så lär ska det gänga. Och nu det väl så som det ska, så lär ska det gänga. Ett fett och I säng. Ett fett och I säng.
Ja, takk for det. Nu kommer noen folk av hallen. Ja, vi tar vant, jeg sender det til at, altså, jeg visste selv hva jeg skulle spille. Jeg visste selv at jeg husker jeg spiller ned sangen, til at, ja, han er nok så sterk for meg i sangene. Men så tog vi Oliver, han ligger som en go-to-person til det kommer til tonlegg. Vi tror trymninger, han spiller sammen og lunsje. Men jeg skriver egentlig til han hva vi skulle spille, hva andre jeg burde spille. Og han ble akkurat sånn opp-tempo-sanger. I noen chat, så denne sangeren er nok så oppe i arbeidet. Så jeg håper det er sånn vi på det. Ja? Ja. Klar? Er du klar? Klar? Okay. Ja, sangeren er The Precious. Like, hvordan er det? Precious. Mark Barlow. Mark Barlow. Jeg vil glemme at det er et navn. Okay. Yes. The substance of my being feels worthless when I'm weak. Oh, I make my own mistakes, but you cover with grace. Oh, I'm keeping score, and I'm certain that you're all I've been searching for life. This feeling of waking up, maybe it's more than just yearning for more, for more. You're precious, you're precious. I just know you're precious to me. You got me on a heartbeat, one other than my own. You got my spirit running, oh, and now I'm singing the same song. Oh, I kept you at an arm's length, pretended I couldn't hear you speak. You want me by a landslide.
when you look at me. And I can't pull myself away. No, I can't pull myself away. Oh, I feel your gravity. Every time you look at me, and I can't pull myself away. I can't pull myself away. Tack för ögonen. Joy för vittnesbörden och Tina och band för sanningen så gott så det är gott jag också det är så gott att vita att vi är en så god en god som älskar hon så nek som sände sin egna son att döda för jag och krossen så när vi kunde få samfella vi han vi kunde få en relation till han och vi får och bäge här och göra men äsna vi är i himlen till anke som vi kunde göra för att Gud ska älska oss mera och till anke vi kunde göra Gud för att älska oss minne. Det är fantastiskt att veta och också hvis du inte känner han se till allt han vänd vid till han bönarrum är öppet på omkring trapporna här nere. Här är flera folk som kan ta sig vid till kon och också bara inte till kunna bruka det. Det är så god möjlighet att bara ta sig omkring eller bara få omkring att be för sig. Pusha över omnäga sig lite. Se tycker allt av han och så får han lära tyckon ett fetusen som Tina sin sang om. Vi får synja sin rädd chat. Drömmen är att ver du allt och innan mot livet gäver bäst till tog du vet vera vid när lunch sätter ver du när charmer du jongen täcka kan du du flövar om mig djävulen hjälp mig rakt under lej mig hem till Gäver bäst till tog du vet vera vid men lunch efter vet du när charmer
Ingen taka kan du Du flövar upp att Hjälp mig att du vill Lej mig hem till Det var så värt det. Geva vi till
krossoren, öll moi næra vere, til et her og i himlen, bedre prøys frambere. Jesus halt mer vid tog kross, här en kälda flöjer, som fra syndan rensam ner, sorg och pojn och gröjer. Så vers 2. När vi krossen självande, du och Herre fast dig, här vi tog någon kärleka, fast till dig du fast mig. Krossoren, att moi nära vere, till ett här och i himlen, bättre pröjs frambere. Och Guds lampa krossen om, det suttje hänga, och i hans skugga kvann ein dag, lär du mig att gänga. Krossoren, att moi nära vere, till ett här och i himlen, bättre pröjs frambere. Krossoren, att moi nära vere, till ett här och i himlen, bättre pröjs frambere. Där tja krossen om den nu, just vill och boja, brått och skoin och jämmer du, kött här stunder loja. Krossoren, att moi nära vere, till ett här och i himlen, bättre pröjs frambere. Krossoren, att moi nära vere, till ett här och i himlen, bättre pröjs frambere. Krossoren, att moi nära vere, till ett här och i himlen, bättre pröjs frambere.
Det kan jag stämma i. Krossuren, krossuren. Ja. Sist ja, hur man ska ända ett ungdomsmöte vi har man haft en så god sang och en så god låt. Crosseren. Det tog vi det. Det tog att som det ständer i Johannes 3:16 tog så älskar jag god heimen att han gav son sin einbarna för kvart han tror han ska inte förtäpast men är avigt liv. Det tog vi det. Det tog at Gud sendte son sin for å dødja for okkon og en krosse for spott, pøyne, bare for okkon. Jeg som har gjort alt skreft om min løyve. Men det tog ena rett av det. Og til å trykke på Jesus. Og gjøre som han sier. Alt, bare til jeg har gjort til ena tinge, så slipper jeg til himmels. Så fantastiskt det. Och de som inte tror, alltså det är helt extremt, alltså det är inte där att du inte ska släppa till himmels samman vi okkon, samman vi gota. Men du är ena möjliga. Du var djävulen i morgon är inte lovar. Han kommer efter en dag. Det kan gott vara om en timme, så knappt jag, så är det allt väck. Men så den tog efter. Och som det. Och det är en frier som du aldrig först få om du steker mot honom. Att kvila ut i att oansett vad händer så får det alltid ända vid att jag får släppa till himmels. Oansett vad. Och till åkken tryggvande och jag tänker där vidare nog ofta om att inte svära önt vid önton. Men att vi skulle vara som Herren eller som Jesus ber oss vara. Att vi skulle vara ett ljus. Om vi öll här inne hade vi ett ljus samman med våra arbetsfällan, de som gänger i flottkärna vi, familje, alla stannes. Så hade vi gjort det som Herren vill. Så det är inte mer slå till himmels än det som det gör långt i det. Ja. Jag vet inte hvordan jeg kan lägga träat, men ja, okej. Jag har nämnt att jag får nämna en sang. Och som här inne vet ganska vad en sang är för att nämna nu. Det är nämnt jag för Ebenezer och han är så sjukkliga gånger. Och till sangren om frier som flowen. Som i Nyland säger hon är fri. Hon är fri. Ja, min sval, hon är fri. Jag kan nog det kommer fram här. Men och grunden för att Madonna så var sangen till sövan att han för sangen inte att sangren är helt extremt gånger. Men till jag önskar att sangren It Is Well och sövan att han för sangen till det i måste lycka läsliga sövna och Arne kom för men och i 1803 hände det att en familj skulle färda till England. Eller att ständigt skulle färda till Europa. Och så kunde papen inte. Det var en pappa, en mamma och så var det 4 döttrar. Och det vid länge sedan allt det, ja. Och skipene vars lukka som det är där. Och ut i att det skulle färdas där så kan han inte så kan papen inte färda lokalt till här som är äldre än 4 tjän allt. Så gång galle och så skulle så färd som var han var efter i Amerika med han till mamma och döttrarna är färd till England.
Og det som hender til at uttøy at den fjorda, nei, 19. dagen, medan de sykla, så krasja heter skipet og et annet skip sammen. Og her var det, og jeg halte her, døy opp imot 230 folk. Men åren til så først sin døye, så mye skipet sakk, eller skipene sukka, så teker mamman, døtrene ut av dekket, og fra knæve til dem, og begynner å bia sammen til dem, til herren, om å bjerke der. Alla døtrene er dødja, og mamman er etter, og hun ligger av en planka, og tror ikke at de inntil en lydel bater kommer etter henne, her hun er nødt de og så kommer større skip etter henne, og så fører hun til Cardiff i Wales. Og hun får kontakt med pappan, og forteller seg at alla døtrene er de og at de må, og at hun er en av løyve. Så pappen, han teker skipet til England, eller Wales, og tog medan tar sykla, at nu kjent det noen, så blir skiperen, pappan kommer inn i rommet til seg, og sier han, helt døye døtrene ikke til. Det som pappen gjør, han setter seg nye, og skriver den ned sjansen. Hon er fri, hon er fri. Ja, min sal, hon er fri. Så en sånn fri färman tar man tror av Herren. Att du misser, ett nere med han miste nästan allt. Han miste alla dödrarna. Han är bara kona så men han miste alla dödrarna. Och stadigvæk klarar han att skriva hon är fri. Att det är ordan. Det är han fri man för. Jag har inte snackat att lägga träd, men bönarrummet var åpen en liten lägga träd, och till det hjärtliga välkomna för här på en. Här är det fitt folk som inte får se några ojare, och bara till man för här på en, mest inte att några galvet där, men det är att värst att du har en herre som älskar det, och vill häva den här frien som jag har tagit som är på en. Som Bibeln tar sig om. Det är som ändebön. Vi har tackat dem Sverige för att vi kunde häva den här frien som vi då släcks upp på det, och be om det är några här inne som inte har tid emot här att de skulle lära till att känna, och vi som känner till att vi skulle vara ljus för andra, att vi skulle skojna runt Atlanten för att andra folk skulle sucha i oss att du är stigar, och be om att lötan att han har här, hon ska inte bara vara till tvattl och hugg, men det ska eisen vara avvarsligt och om te. Amen. Ja, jag var nog mal så bright jag sen det är vad är hur ändrar man med ofta med lösningar, ja. Så vi tar jag har några lösningar på ett. Vi kommer börja vi resten av städerna. Och så får jag lägga det på en framför sig. Ja. Jag kan. Test du skulle ge till det som är till högre här nere. Och imorgon klockan 11, det som vi säger, det ena möte som Bibeln lär oss om, eller ber oss för till, allt heter uppfunnet, och det till oss tryggvande, till att minnas att Jesus gör det av krossen. Och det så nere i Ebenezer, kl. 11, och till hjärtliga välkommen. Och så det söndagsskola kl. 12. Det är jag hjärtligt välkommen till. Det får inte någon. Och till kl. 12 här på ett. Och så det uppbyggarmöte kl. 4. Och att han har så för en måltid här inne. Här där vi
smorspray og sandwich og juice og alt mulig godt. Og så var det eisne evangelismøte klokken 6. Ja, det var så resten av stevnene. Og så har vi en levo av Sarepta neste vikskifte. Hade inte det skulle komma fram. Men det är video som skulle komma fram. Jag har alltid en hej där. Jag kan. Ja. Ja. Det är en leva som är alltså repta nästa vikskifte och man kan anmäla sig och om vi kan få ha det upp. Koda. Här kan du melda dig och till Orlane till skanna på där så kommer det natt och så då till vad gör jag? Och det som reach levan till att man lär om trupper som för ut och stammer runt i världen och man lär om hur det gör ta det ut av stammen och är vi lever i England här där är det och det är cool att höra om mig så här som för simpelt ut och i skogar ut i Papua Nya Guinea och alltså då slash mål och till det cool så ta hej edge det kom till och jag får inte ta som William andra slående kvällt men det alltid skulle färdla det. Jag har som eldar med. Det kan så lägga sig att. Och så har vi vi så är det som heter Atlantic Mission. Och det är en stevna. Man kan kalla en stevna som är faktiskt i Danmark. Och här har man faktiskt möjlighet för vi Juvel 2. Ikke Juvel 1, Juvel 2. Som fer til Randers nere i Danmark. Nästa, eller ut 24 av påskon och i påskaferiene. Och de har manglat ung, eller de vill gärna ha ung, 16 till 30 år. Och det är faktiskt just så att vi tar fru ur skolan. Så här är inte de skillningar. Och här har det här lägger det så att innasta kajne i Randers och här var avtalet vi samkommer runt här på att ha mött samman och allt möjligt. Ja. Så åren vi färdla så kommer vi det är Christmas child. Det är väl ganska en utfordring av sig där men vi kommer pröva till att leva särskilt väl här alltid. Men Christmas child som jag kommer vidare ganska vad det är. Vanligt de flesta eller öll. Men det är att det är skäckvarärsnar som man kan ge till folk i runt i hemmen och det är skäckvarärsnar ur förrund är långt farnar men man kan stadigväck köpa det online och det är faktiskt mycket närmare och om man får in på Christmas Child följer och om man får in på köp online så scrollar man ner och så kommer man till ett link här på ett. Yes, jag kan nå. Och så kan man scrolla ner. Och så är pack your shoebox. Yes. Och här kan du välja dronker eller jetta och så alteren här på ett. Vi kan ta en jetta som är 0-5 år. Och så nej, 5-9 år. Och så först och simpelt några möjligheter här på ett. Så här ska du välja 2 här på ett så kan du välja kurs här på ett så och så kortar vi gör. Levi du smäcker bara stil. Det är det samma men så är det sista som är karboxt. Ja, det gör det. Yes. Jag vet vi var så eller säkert i kada för tid. Halta för imsastans men han kanske så hickve och handskar så ganska också kallt det. Men och så kan så köra en av min tabant som det köra här på ett. Jag vet inte om jag mynta till här eller omkring
och så kan du skriva och täppandet. Ikke skriva förskon, skriva enskon om det där hjärta. Och yes, ja. Och det kostar för jag ordlar nøyaktig. Att göra en av sådana äske, det kostar 100 och 41 och 30 öre. Och jag halter till om jag ska också för sån. Jag halter det är så det bulja än om du är just för dig. Så det är så alltid näka. Ett månader utdrukning. Så hatta kunde gärna ge och man ja, jag är så säker men jag halt man kan ge det till 14 december. Så det är gott. Ja. Och ja, så var det en lösning, Lee. Tack har vi. Jag sätter bara rätt. Ja. Och sån som är kväll? Sån som är kväll? Det är om 4 timmar. Om 4 timmar? Oh my gosh. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Kan du... ja. Kan du göra så här? Så här dramatiskt, så här extremt, när allt så här svart och så här, och så blir det bara cool. Drömren. Kadir, drömren. Nah, bro, vi har styrla där. De 4 timmar. Ja, 4 timmar. Ettla så att. Ettla, ja, så då står vi bara 4 timmar, det är bara så att. Ordentligt simpelt näga. Simpelt. Okej, nej, där kommer det, Det var tid. Okej. Kan vara det vi gjort senast? Senast. Ja, det var sjukt video var det. Ja, det har också. Ja. Men det var inte att jag är arg. Ja, jag vet. Jag alltid vill prova sort. Klocka först. Så jump scare. Men det var inte. Du, ska det där även till ställen? God är större. Safe. Det är safe. Ja. Kaos nu. Okej. Jag sa så video alltså One Direction så rätt. Och sån här James Milner, sån här Cloden. James Corden. Det görs så carpool karaoke. Oh. Jag vet. Ja, sin cringe. Så ja. Allt sin cringe. Ja, du ska komma sin så jag vet. Ja, jag vet. Allt så gång. Och ska vi måste bomba också. Ja, finn på kurs. Jag vet bra. Kör det då. Ja, vi finner det. En klassalösning. Ja, gott. Ja, det må gärna föra till hessa stövna. Safe. Ja. Men jag vet inte om jag har några lite trattla där. 3 till 16 november och i Bethesda i Klaxvik. Det är smart. Men vi tar inte Opihus jar, men kvärt är en stövn utan Opihus. Så vi får Opihus. Och det är tja Naomi Paula-dötter Olsen och Carlos Göte 5 i Høyvik. Här är telefonnummeret. Och sjåvande så skulle jag ha en guide. Så det som sker här, vi är i Høtland Halsjebeit. Och vi kører, och vi skulle om till rundkonstna. Och så skulle vi vidare till Rennebredna, rundkonstna i Rennebredna, till vet jag det. Och så skulle vi köra vidare alla vägen om till Milnerna. Hon är byggt